Pro gamer. Stava finita, devo parte. Darion! Och han är jättetaggad. Oh, vilken jävla snygg kille alltså. Är han då? Yes. Åh, oh, what the fuck. Åh, oh, HS. Oh my god, vad nice. Nu! Jävla sniper jävel i vattnet också. Oh! Abbe ska skaffa 100. Eller du menar så här, Abbe ska skaffa. What the fuck? Jag ska kolla. What the fuck, han går ju på någonting. Han är hård. Boom! Big Jack, one and only. Okay. HS. Oh, little bitch. Oh, bitch. Jag satte den! Nej, jag sköt för högt. Jag sköt lite för högt. Ja, oh, det var för mig. Oh my god! Bra, man. Hans kompis är knockad. Alltså, vi är sjuka, Carl. Vi är sjuka. Nej, jag försökte så att det sen sprängdes på mig. Ja, oh, han... Det är en som är bakom dig. Alltså, han är bakom dig. What the fuck? Vad var det för jävla skott alltså? 22 game. Fan vad nice. Vad nice. Dance for me. Dance for me. What? Såg du kon? Nej, jag ser du kon med Nick. Ja, headshotan. Oddshotare eller klippare där för fan någon alltså. Japp. What the fuck? Klippa det där. Vi har fan varit live i snart 2 timmar. Och det har redan hänt massa sjuka grejer. Alltså ni är fan störda. Ni är fan love it. Ja, det är en snabbe springer där, han bygger typ. Oh, what? Fick den, nice. Vi klippade det där, vad fan? Det där var sjukaste. Och vem fan tror att det är? Vem fan tror att det är? Vem fan tror att det är? Du tror att du kan mastera mig? Du tror att du kan mastera mig?
Oh fuck, fuck. Oh fuck. Oh fuck. Oh fuck. Oh fuck. Hej! William, är du med 3 månader sub? Fan, sjuk är du? Sjuk är du? Sjuk är du? Tack som fan för din sub. Jag sitter, jag försöker skjuta mot han igen. Kom igen. Han är död. Åh! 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 Jag drog noscopen. Asså. Ja, jag vände mig mot noscopen. Ja, de springer på berget. Gör en sån här träffa to heaven. Nej, stopp dem. Jag ska försöka noscopa. Träffar du? Ja. Oh! Jag är så jävla bra på det här spelet alltså. Du sa ju att vi skulle rusha han. Ja, men inte in i huset. Och där. Oh. Hur fan överlevde jag det där? Man. Hur fan överlevde jag det där? Kolla mitt HP. Jag är så jävla bäst på noscopes alltså. Det är helt söndersprängt där uppe. Det där var fan snyggt. Noscope, frågetecken. Nej. Igen. Sluta. Jag kan sitta här och titta på. Och jävlar, de var ju. Där borta. Åh, fuh. OS igen alltså. Jag pushar upp lite. Nej, jag fick dem. De är både, de har ingen armor. Ja, ah, där är en snubbe. Ett vänster. Ja, jag visste att han hade sniper, jag såg det. Jag hoppar ner. Båda har sniper. Jag knockar den. Bra, jag hoppar in i huset. Tog du vänster eller höger? Jag tog han som inte är svarta med hatten. Ja, för han har ingen armor kvar. Han är fattad med hatten. Bra. Vill du också ha en egen månad? Asså, what the fuck? Kolla på streamen. Det där var allt för den här videon, jag hoppas ni gillade den. Gjorde ni det, lämna i sådana fall en like. Och jag tänkte säga så här: klippa gärna mina streams när jag får highlights, om man säger så. Det finns länk till den i beskrivningen och det står även på skärmen. Ja, jag har fått massa sjuka moments som jag vet inte har blivit klippade. Och det uppskattas sjukt ifall ni skulle vilja gå in och klippa lite clips när jag sjuka highlights i alla fall. Så kommer det vara med i videon förmodligen nästa då. Inte den här. Ni kanske fattar det. Ja, skitsamma. Glöm inte om ni vill ha med sånt här, lämna like och kommentera. Och prenumerera om ni är nya, så ses vi i nästa video. Hejdå.